Mycket bra boll fram. Ja, ja, där kom det. Ja. Det är Patrik Sunnanängs som gör 1-0 för Kungl. Lindholm, säger jag. Jag så, ja, det är möjligt. Men jag såg första passet från, från Likes vänster försvar. Jag såg inte, men det var sen Laran upp till Victor Pettersson och sen nu vidare ut till Melke Bro. Det var jättebra uppspel. Jag förstår inte problemet. Det var Lukas Persson som fick möjligheten att kliva framåt för Kungälvs del. Carl Tagesson stod i vägen. Det är frislag Kungälv. Lukas Persson skjuter utifrån. Oj, rätt upp i krysset. Ja, det har varit jättebra åkning av Victor Pettersson. Han är offside solklart, men hade Pollo kommit bara en halv sekund tidigare så hade han varit helt sopren. Det är Kungar som börjar om. Vi glömmer inte hans 2-1-mål. Nej. Och som tvåa står, så han jag inte se, nu 19. Joel Emanuelsson. Ska vi se hur de står den här gången. De står med ryggen mot oss. Vi kan inte läsa riktigt nummerna. Lukas Persson första kommer. Kom på tredje skytten. Och en isare som går. Slarvigt av Kungar. Gör att Linus Hagman kommer in i straffområdet. Och skjuter. Oh. Och bollen tar på lite folk. Och rullar in i mål. Lite fret. När han kommer runt där Melker så vill att han ska gå ner. Ska vi se, kommer man på vänsterkanten ifrån Kungar och ligger. Ja. Man spelar in från vänsterkanten och där inne står Jonathan Alm Husberg och kan vispa in, säger.